Hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Idag hade jag tänkt att göra en haul. Som ni ser i titeln, alltså behöver jag inte säga det. Men, det kommer bli en ganska kort haul. Eller den kanske blir jättelång eftersom att jag pratar så himla mycket ibland. Men det är inte så många saker, det var det jag försökte komma fram till. Det första är ett face contour kit från Sleek Makeup i Light. Och ja, det står Pressed Contouring Powder och Highlighter in One. Alltså är det bronzer och en highlight. Och ja, där är jag. Men ja, den ser ut så här. Och den, jag kommer swatcha den, eller vad det heter, på min arm sen. Eller på min hand. Så att, ja, men den är jättefin. Ja, här har jag swatchat på min hand så att ni kan se lite hur det ser ut på min hudton. Och sen sak nummer två är en mascara från Kix. Jag köpte den på Kix. Och märket är Maybelline New York. Och jag vet att Maybelline testar på djur. Men jag älskar den här mascaran. Så ja. Och den heter Great Lash. Och ja. Och den är Very Black. Alltså väldigt svart som ni ser att det står. Och ja, så här ser det ut. Inte så jätteroligt att veta, men ja. Den sak nummer tre är en marinblå långärmad tröja. Och jag tror att den är kavelstickad. Jag vet inte vad det heter, men jag tror att det heter kavelstickat. Och ja, den har jag köpt på Kappahl. Och märket är Hampton Republic. Och ja, jag gillar den. Sen fjärde saken är inte så rolig, men det är bara en skittelspåse som jag och Vilma ska ha ikväll. För hon ska sova över, ni vet min kompis Vilma. Ja, men ja. Och den kommer från ICA. Så, förlåt för att den blev så kort. Men ja, jag behövde bara göra en video. Och ja, tack för att ni kollade på den här videon i alla fall. Och ha det bra. Hej då.